T-shirt Mingo Blues. Ja, rosterna tyckte jag. Vi sitter ju och snackar i bussen och så där. Först så är det ju lite så där. Sitter tyst och så börjar man snacka och berätta lite grann om vad som har hänt i veckan och sånt där och världshändelser och sånt där. Och jag berättade bland annat, det här tyckte rosten att jag skulle berätta som vår panelist. Kan du inte berätta det? Kan jag väl göra så här. Det var, jag hämtar ju inte längre mina barn på dagis. Det är snart de som får hämta mig. Men jag, med barnbarn då, så hade jag skulle hämta lilla tjejen där. Då var jag lite sen och sen var det bara två stycken kvar. Satt hon med hink och spade där och så var det, satt en annan liten knatte bredvid där. Man såg inte så särskilt trevlig ut tyckte jag. Men i alla fall så tittade han upp mot mig så här, så sa, varför har du sån där? Vadå sån där? Varför har du sån där? Ja, vadå menar du? Ja, sån där haka, sa han. Ja, vad är med den då, sa jag. Och du har ju två hakor, sa han. Jävla unge, va? Ja, men jag tog honom i upptuktelse. Mina tankar, ja. Var det den jag skulle berätta, tyckte du? Ja, det är det gjort. Ja, det är hårt.